Hei, og velkommen tilbake. Det her er Nick Ågrian. Jeg skal gå igjennom økosystem grafisk løsning. Men vi skal titta først vad det är en ekosystem. En ekosystem är ju inte bara en ekvation. Vi har två ekvationer. Så till exempel du har y är lika med kx är därmed m. Det är första ekvation och en annan kx är därmed m. Den andra. Vi brukar ju skriva ett a, ett där och ett två där. Ja. Men så att ni förstår att det är den. Okay. Var hittar man lösningen? Om k är lika med k1 där, sen k2 där. K1 är lika med k2. Då saknar lösning. Varför det? Därför att de aldrig kommer att bli lika. Alltså de kommer aldrig att korsa varandras väg. Man säger så. Men om K1 är inte lika med K2, så någon gång de ska träffa varandra. Okej? Och där träffar de, det är den som är lösningen. Okej? De är lika där. Okej? Vi ska titta på den här. Exempel här. Anton är på semester och ska hyra en motorcykel. Vilken motorcykel blir billigast då? Så om man ska rita grafen på den, finns i din bok, sidan, ja just det, jag har inte ens sagt vilken sida det är, 99. Så ser du att de är lika, det kostar 700 där, när man ska hyra på 7 mil, då är de lika. Men om Anton hyr mindre än 7 mil, då är det billigare med A, som jag ska bara använda motorcykel 7 mil, max 7 mil. Det ska jag ska hyra A. Men om jag skulle åka långt och jag skulle åka mer än 7 mil, så jag vill hyra i den här motorcykel alternativ B då. Därför det blir billigare. Men de är lika där. Så skriver man så här, de är lika när x är 7 och y är 700. De är lika där. Okay? Men man kan avläsa som jag har berättat nu att det är billigast när a är billigast. Billigast. Om x är mindre än 7. B är billigast om x är större än 7, inte med 0. Än 7. Okej. Vi tittar nästa. Så har vi, då har du 2 här. Y är lika med x minus 2. Och sen har vi y är lika med 0,5x plus 1. För att kunna hitta grafisk lösning på den här så måste vi göra en rita ekvationen. Så har vi negativ 2, så här är jag nu. Och sen det ska vara 1 k, för den här k är ju 1. Så jag ska bara gå upp ett steg. Ett steg, ett steg, ett steg, ett steg där. Även här. Så du ser nu. Om du har linjal så du kan göra det i din egen. Och den andra är att om du har k på den här är en halv. Men jag börjar här. Okay. En halv betyder där. Nej, förlåt. Där. Och sen där. Och sen där. Och sen där. Så den här linjen och den här linjen, de träffas i x är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och y är 1, 2, 3, 4. Så skriver man så här. X är 6 och y är 4. Då är det inte svårt att se när man har ritat. Så det är jätteviktigt att du kan rita graf för en ekvation. Så grafisk lösning är inte så svårt.
Om vi skulle titta på några exempel till då, om vi har ekonsystem som vi ska titta. Okay. Så vi har y minus 2x är lika med 4. Vi måste se till att det blir y är lika med kx är därmed m. Så vi måste flytta negativ 2x där då, kx. Är därmed 2x där, är därmed 2x. Så har vi y är lika med 2x, är därmed 4. Och här är det minus x, så har vi y är lika med negativ x plus 1. Så, och sen ritar vi. Så har vi 4 där, 1, 2, 3, 4. Och sen går det 4 där, 4, 4. Lite högre upp, men det räcker här. Och sen den andra, då har vi 1 där, men det ska vi ta, gå ner. Så ser du att de möts i negativ 1 och 2. Så var är ju negativ, x är ju negativ 1 och y är 2. Och det är inte så svårt med grafisk lösning, så lycka till uppgifterna 2106 till 2114, 99 till 101 de sidorna som ni ska titta. Okej, och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, hej då!